Sen ju äldre man blir nu, ju smartare måste man bli. Hjärnan blir smartare nu på er. Då måste ni kunna använda hjärnan lite mer och kunna lista ut. Och då kan man ju göra som jag gjorde. Man kan ju fråga målvakterna. Vad är svårt för dig? Då får ni ju svar på vad ni ska göra. Om det här är en back och jag är en forward, hur ska jag göra för att lura honom? Och jag frågar honom. Om jag kommer så här, och du är back, eller forward? Någon som är back? Det är ju en forward.